och kromade med sin stjärt. Men borta på kyrktornet högt, högt upp satt det en annan tupp som sa: jag är förgylld och jag är grann, jag sitter högre än någon annan, och ingen tupp är så ful som du. Ökelike, sa tuppen. En dag blev det plötsligt oska med regn och riktig orkan. Bland hönsen blev det som broska, i sånt var ej någon van. Men borta på kyrktornet högt, högt upp satte en annan tupp som skalv. Han var förgylld och han var grann, och han satt högre än någon annan. Men blåste ner och gick mitt i tu. Kackelicke, sa tuppen. Nalkas. Konjaksfärgen står i höstmodet. Den lätta kavajen med en för hösten typisk rutning. Och ballongkjolen är tillbaka igen. Unga tvåan bjuder på en alldeles egen modeshow, där vi har plockat fram det allra senaste från våra vindar i kombination med vi gör det själv. Vi får hjälp av Gunilla Reine som ska ge oss några tips om vad man kan använda tidningspapper till. Men snälla du! Så här kan man väl ändå inte se ut? Klart att det kan. Det är häftigt. Tycker jag. Mm, fint. Och sist unga tvåan idag så blir det lilla sportspegeln som vanligt. Och där ska de tävla i jitterbug! Det här är ett par haremsbyxor. Oh yeah. Som jag sytt av en billig stuvbit. Efter ett mycket enkelt mönster. Senare i programmet ska du få veta hur du ska göra. Du kan välja tyg efter din egen smak. Till de här bekväma haremsbyxorna har jag hittat en mycket välsydd gammal fraktskjorta som min farfars bror en gång använde. Lägg också märke till den tuffa axelväskan. Den är komponerad av rester från gamla jeans och jeansjackor. En extra detalj är den piffiga portmonnän som snabbt tillverkas av en ficka från den avklippta jeansjackan. Att man kan handla begagnat. Affärerna, de kallas för second hand. Alltså i andra hand. Ja, där kan du hitta allt du behöver. Och billigt är det. Den här, den kostade bara 2,50. Och den här kavajen, den fick jag för 50 spänn. Och skjortan, ja, det är väl en schysst färg i alla fall. De här
byxorna, de ska vi bara inte tala om. Ja, och den här hatten, den skulle jag inte klara mig utan. Den fick jag för en tia. Hej! Det här är alltså Gunilla och Raimi från Kalmar. Och nu ska vi titta på deras program Snälla du! Kul att vara här. Ja, snälla du, så kan det inte vara. Snälla du, säger du till mig. Snälla du, så kan det inte vara. Jo, i fantasi. Där. Nu har jag fått mycket vatten. Och nu ska vi göra papier-mâché. Vi ska med händernas hjälp tugga sönder alla dessa gamla tidningar. Och tidningar, det är ju sånt som alla människor har hemma som blir. Och sen trycker man ner det i vattnet så här, ordentligt. Och sen har man bara att sitta här och göra så här tills man får en riktigt fin, fin massa. De flesta som gör papier-mâché har också klister i, men jag hoppar faktiskt över det. Jag använder det här naturliga bindemedlet som finns i pappret här från dessa gamla tidningar. Och så måste man riva det väldigt, väldigt väl så att det inte finns ett spår kvar av att det har varit tryckta bokstäver på de här papprena av dessa gamla tidningar. Och ju varmare vattnet är, inbillar jag mig att det också går snabbare. Den här proceduren som det här innebär. Det ser väl fint ut? Det ser väl härligt ut? Och nu har jag tänkt att jag ska göra världens största kaktus. Och då har jag skaffat en fin, fin blomkruka här nu. Och så tänker jag fylla den ända nerifrån botten. Och ända upp. Så ska vi se vad som händer. Det här är så roligt att och göra, och det är vått och härligt och det rinner och det lever. Vi ska få se här snart. Man kan forma det mest fantasifulla kaktusar. Man behöver ju inte tänka riktigt att de ska se ut som de gör i blomsteraffären. Utan man kan göra sin alldeles egen kaktus, förstår ni. Nu är det så mycket vatten här så man får liksom sakta låta det här rinna ut. Ska vi se, vi ska göra det kanske ännu större ändå. Jag trycker på en bit till. Så där ja. Nu tror jag att jag ska börja göra det här som gör att man känner igen kaktusen. Det här räffligheten och taggigheten som kaktusen är så, ja, som är kaktus verkligen. Nu blir inga taggar här, men åt det hållet. Nu ska vi se vad jag kan göra här, förstår ni. Nu gör jag så här. Så ska vi snart genast känna att det börjar att likna kaktus. Och man kan göra små kaktusar och man kan göra ännu större. Nu ska vi se här. Man kan göra så, tror jag. Så. Och det roliga med de här är att de då ännu inte är gröna. Och man behöver ju inte heller göra de gröna, för fantasins kaktus, den kan ju faktiskt vara grå.
jättekaktus. Så kan man göra så där. Sen får man fixa lite på slutet att så det ser ut som det verkligen växer ur krukan och inte rinner bredvid. Det kan man, då har man gott om tid efteråt när den är färdig att ordna. Det här tar ju lång tid att torka. Och sen kan man avsluta det hela genom att till exempel kanske göra ett litet hål här uppe och så sätta dit en... Fantasin tillåter ju allting. Och man kan sätta... Här har jag sytt en liten hyacint. Och då kan det här bli en kaktushyacint det här. Så klämmer vi till så. Oj. Så. Hyacintkaktus. Det är det underbara med fantasin att den tillåter det mesta. Så. Magiska kula, gör oss en brasa. Gör oss en brasa att värma oss vid. Och magiska kula, och magiska kula, gör oss en brasa att värma oss vid. Och magiska kula, tack för elden. Och magiska kula, och tack för elden. En sån kraft. När det är kallt ute så det är bra att ha en värmande hatt på sig. Fast oftast när man är riktigt ung så vill man inte ha hatt. Det är inte förrän man blir ungefär 47 år som man fattar att det är skönt med en hatt på huvudet eller mössa, vad man nu har för någonting. Sen får man jobba så här väldigt mycket och platta till om man vill få den... slet och man kan ju göra så många varierande former. Det behöver inte bli den här som ni kanske upplever att farfar eller pappa har, utan det kan ju bli damhattar och det kan bli barnhattar och... Ja, det här är bara en liten antydan om vad mycket man kan göra utav det här tuggade tidningspappret. Ja, det vill jag. Nu ska jag tåga hem. Varsågod. Åh, så fint. Nu vandrar vi. Nej, inte riktigt ännu va? Nej, jag tror jag lägger den här upp istället. Kanske bättre värme där. Så får vi se om en liten stund vad som händer.
ska vi med spänning öppna luckorna och titta in och se om den är färdig. Ja, den är färdig. Och titta, en sån präktig tårta. Jag tror det blev ju en, det blev en garntårta. Är det inte fantastiskt? Ja, men snälla nu, så här kan det väl inte vara? Då tror jag att vi ska ta och skoja med våra vänner. Mm. Man är ju van med att möta en amaryllis på ett visst sätt. Nu ska vi riktigt skoja både med vännerna och med amaryllisen. Nu ska vi klippa några påskliljor så här. Så kommer ju människor att undra vad det här är för en egendomlig amaryllis. Amaryllis. Jag hoppas flera. Påskaryllis. Påskaryllis blir det, just påskaryllis. Påskaryllis, titta. Inte Anna. Nej, inte amaryllis, utan påskaryllis. Den blir spännande. Det här blir väl någonting för Sven Gren att undra över. Titta. Så. Vilken påskaryllis. Vilken glad påsk. Mm. Kan man verkligen skoja? Den blev väl fin. Doftar den? Ja, jag gjorde det. Det gör det, det gör det. Och den kan, de här fyra kanske får kraft, näring nerifrån. Det får de säkert. Amaryllisens lök. Lök. Ja. Visst var den väldigt fin? Den här kallar jag för missväxt. Det är en sån växt som inte har, som det inte har gått så bra för. Den sticker knappt upp näsan ovanför krukkanten och är en riktigt ful liten dålig blomma. Och den ska vi helst inte ägna oss så mycket åt, för det är som sagt var en missväxt. Och det här med att som jag smyckar mina kaktusar så gör jag blommor, och att göra blommor, om man gör det som ett yrke, så heter det att man är florist, och fleur betyder blomma på franska, så att man är en blomgörare, man gör blommor. Och här inne sitter en liten, också en liten hattnål. Och här har jag hittat mängder av gammal röd sammet som har fått bli blomman på den här kaktusen. Och det roliga med de här blommorna är att många tror att det är en riktig kaktus. Man blir förvillad och man glömmer nästan bort att de ska vara gröna på riktigt. Ja, man känner att det kunde nästan vara, inte bara på låtsas. Det som är bra med de här kaktusarna som jag gör, det är ju att de behöver man inte alls vattna. Och de sticks inte heller. Men det är skoj att ha variationen levande och konstgjort. Och här är en av de minstaste levande kaktusar som finns i det här kaktushuset. Ja, som jag sa förut, att fantasin har inga gränser, och här har en ros landat på kaktusen. Ja, det här ska vi nu invänta att den ska torka och torka och torka och bli precis som alla de andra. Ni ser ju också hur färgen förändras. Nu när den är våt så är den alldeles grå, och som färdig sen så blir den mycket mer lik dagstidningen som den var från början. Ja, lilla missväxt, så ställer vi tillbaka det här igen bland de andra. Kanske kan bli en riktig tillväxt med tiden om du får umgås med vettiga kaktusar.
Vilka härliga tyger. Ja, jättehärliga. Åh, man skulle kunna göra massor av haremsbyxor utav de här tygerna. Det här passar utmärkt i haremsbyxor. Det här. Det är fint tycker jag. Åh, det är fint. För det är lätt att göra haremsbyxor, eller hur? Det är väldigt lätt att göra det. Mm. Det är bara två... Det är två ben, ja. Och jag menar, mönstret är också väldigt lätt att få tag på. Och mönstret är hemskt lätt att få tag på. Jag vill ha en annan färg på andra benet. Du vill ha en annan färg på andra benet, ja. Ja. Vad kan du tänka dig? Jag kan tänka mig det här, guld. Ja, härligt. Det här är från Grekland, förstår du. Det är den grekiska solen det där, det tror jag. För vill du ha ett färg till? Ja. Jag kan ta det där gula. Den, ja. Vad är det för något? Det här är ett gammalt sidentyg, förstår du. Det är alltså äkta siden. Det är äkta siden det där, ja. Det är hur... Alltså... Oh. Va? Man kan lätt göra... Jag vill hitta på mer grejer. Det här? Ja. Det här förstår du är väl jättemodernt det här. Det är ju ett sånt här leopardtyg. Usch, vad det känns. Du tycker det är äckligt i känslan. Jag har inte kroppen kanske. Men man kan ha en kjol. Så kan man gå på ett... Så här. Kan man gå på ett fint party. Åh. Man skulle kunna ha något mer till det. Vad är det? Det här är ett gammalt tyg förstår du. Det här är en gammal gardin. Ja. Kan du tänka dig det som... Var har du hittat det? Hitta på vinden. Du har massor med tyger. Ja, massor med tyger har jag på vinden. Det där är en brokad tror jag. Mm-hmm. Tänk om man kunde hitta på... Ja, man skulle hitta på allt möjligt att göra grejer. Har du sett det här då? Knappar. Ja! Fint, för det kan man ju sätta på. Visst kan man det. Sy på tygerna. Ja! Tygerna. Vad är det för något där borta? Den. Det är otroligt vackert det här. Ja. Det är som ett smycke. Skulle man kunna göra ett skärp av? Kan eller göra. Visst kan man göra det. Se på den här. Fint. Eller hur? Visst. Någonting till det här. Sidentyget kanske till. Galet. Det där, det var ett annat tyg som jag såg där borta som jag tyckte var fint. Det här. Det är en gardin. En gammal gardin är det. Det är ganska härligt fall på. Det kan inte vara så svårt att sy heller. Mm. Ett harmsbyxor till ja, det också. Ja, det tror jag absolut. Det är varmt här. Ja. Oh. Det här är ju de här, precis som vi såg i programmet förut, de här pappersarbetena. Här har jag då format över en hattstock. Och så har jag gjort enkelt rätt och slätt en hatt så här. Är den hattstocken då? Den hattstock som man förr i tiden hade när man... idag är det inte så vanligt med hattar längre. Men förr i tiden så hade hattmodisten såna här fina stockar som de byggde sina hattar på. Jaha. Ja. Förstår du? Och här sitter du och jag och stickar. Ja. Och vi stickar varsin... Vi stickar varsin svantröja. Ja, varsin svantröja, för det är ju... Svanstickor. Svanstickor, ja, som vi stickar med. Ja. Det är väl fint. Och det är ju... fantastiskt. Ja. Och att tänka att man då stickar med stickor som har varit uppe, ja, flugit i rymden. Och så landar svanen nere på marken och så går du och jag ut i skogen och hämtar upp det här. Eller vid någon strandkant. Mm. Att sticka är ju fantastiskt. Man bara stoppar in stickan så där och hämtar garn och lyfter av. Och upprepar det här ideligen och till slut så ringlar den sig ner en tröja. Får se på din tröja som du tänker. Du ska sticka mängder av sina vådor. Och sen sy ihop. Ja, sy ihop. Mm. Att sticka är roligt. Vi har en underbar kamrat, förstår du, som har stickat den här till Gunilla. Titta så fint. Han har stickat, det är jag som hänger på Gunillas axlar. Aha. Och så har jag ju inget hår och då binder han en krans som en prydnad. Och så har han gjort så genialt så att mina armar sluter om Gunilla. Så jag hänger på hennes axlar, förstår du. Mm. Det är väl fint. Ja. Han är så jätteduktig. Han använder inget mönster för på frihand stickar han det här. Ja. Och det här är alltså sletstickning. Det är ett rätt varv, ett avigt varv. Då blir det så här. Som du gör är det ju retstickning, bara reta maskor. Här har jag stickat en raggsocka till min cykel. Jag tänker att på vintern så fryser ju cykeln såklart, precis som vi fryser. Ja. Och då har jag stickat en raggsocka, två aviga och två reta. Och sen gillar jag att liksom utöka möjligheterna att använda en sak. Tar jag av det här vinterdäcket och så gör jag så här.
tror att nu funkar det inte. Bara för jag ska visa så funkar det inte. Så, har jag en bra halsduk. Och sen, om jag fryser av mina öron, så gör jag så. Två aviga och två reta värmer mina små öron. Man får aldrig så handfallen. Bara sticka på och utöka sortimentet. Mm. Det är bra. Ja. Och här, du vet, jag har ju inget hår. Nej. Och vad ska man då ha det här till? Jo, jag utnyttjar det på det här sättet. Jag suger fast den här grejen. Så, sitter som berg. Och nu inbjuder jag flickorna här att, vadå? Lekens krona. Mm. Lekens krona. Titta, har du också grejer? Ja, det kan jag. Bra. Nej, men medan de leker lekens krona så ska vi titta på lilla sportspegeln där de tävlar i jitterbug. Fredag kväll, vilken härlig kväll. Fredag kväll är du och jag får vara tillsammans. Fredag kväll, vilken härlig kväll. Fredag kväll är du och jag får vara tillsammans. Jag är där kring, här nu är det dags. Ja, för kvällen är här tills. Hej där, jag som ni förstår utav den här inledningen så blir det något annorlunda lilla sportspegel idag. Vi befinner oss i en stor studio. Vi har publik med oss på plats och vi har framförallt massor av dansare i den här studion därför att vi ska ha en stor danstävling i Bugg. Men Jane, det blir lite annat också. Lite annat. Reportage ska det bli, en tävling som vanligt och så Tom och Jerry förstås. Men innan vi kör igång den här danstävlingen så måste vi veta vad är Bugg för någonting. En av tre domare, Lennart, kom fram. Ja, vi ska dansa Bugg här idag och Buggen skiljer sig så tillvida från övriga Bugg-liknande danser typ rock och roll, jitterbugg och dubbelbugg på så sätt att vi har ingen akrobatik i den här dansen utan det är mer en folklig dans som alla kan fixa och dansa utan något större problem. Det enda som krävs i stort sett är musik och hålla sig i takt till musiken. Vad exakt dömer ni på för någonting? Vi dömer på takt, otakt och hållningen. Om de har ett tempo i dansen så att det ser fartigt och fint ut och att det är flyt i dansen så att vi kan säga att killen för sin flicka och flickan följer efter bästa förmåga. Inget onormalt alltså? Nej, nej. Precis. Ganska enkelt. Ja. Då får du inta din plats där borta och jag ska säga då att det är två stycken hit. Vi ska ha fram sex stycken finalpar. Det behöver inte vara så att det blir tre från varje hit, men sex totalt. Här kommer de sex första. Jag heter Reina. Jag heter Kristina och vi kommer från Arvika. Hej, jag heter Erik. Och jag heter Jenny och vi kommer från Visby. Jag heter Fredrik. Jag heter Maria och vi kommer från Västerås. Hej, jag heter Daniel. Jag heter Lena och vi kommer från Stockholm. Hej, det är Daniel. Jag heter Malin och vi kommer från Delsbo. Hej, jag heter Janne. Jag heter Jenny och vi kommer från Stenhamra. Hörrni, hej. Får hugga ett av paren här. Vad fint klädda ni är allihop. Hur bestämmer man sånt om man ska på sig? Man kommer överens om kläder. Ni trivs i blått och vitt? Ja. Ja. Hur länge har ni dansat ihop? Ett år ungefär. Ett år? Ja. Ni kan vara ganska bra nu då? Ja. Ja. Det här är det roligaste som finns? Ja. Ja. Lycka till. Mm. Tack. Då får vi se vad de kan för nu är det bara musiken vi väntar på. Fredag kväll, vilken härlig kväll. Fredag kväll är du och jag får vara tillsammans. Fredag kväll, vilken härlig. Fredag kväll är du och jag får vara tillsammans. Jag irrar omkring, men nu är det dags. Ja, för kvällen är här till slut. Och så en sista gång ser jag min spegelbild. Och så rusar jag, flyger jag ut. Nej, ingen kan hindra, hålla mig kvar. Du är den enda och det ska jag ha. En klocka som nio går rakt mot mitt mål. Som en jakthus som vet vilken spår jag ska ta. Utan dig finns ingen kärlek alls. Utan dig hörs ingen ljud.
kan de alltid. Inte skulle jag vilja vara domare här inte. Det måste vara en svår uppgift. De står och skriver febril. Då får vi se nästa hit. Nästa sex par. De kommer här i första. Jag heter Jakob. Och jag heter Petra. Vi kommer från Växjö. Hej, jag heter Martin. Jag heter Nina och vi kommer från Vara. Hej, jag heter Anders. Jag heter Karin och vi kommer från Karlstad. Och hej, jag heter Råga. Jag heter Jenny och vi kommer från Halmstad. Jag heter Andreas. Jag heter Susanne och vi kommer från Munkerö. Jag heter Niklas. Jag heter Anneli och vi kommer från Tångsede. Ja, det var sex par till och då sätter vi igång hit nummer två. Ja, då ska domarna fundera en liten stund och det kan nog behövas. Under tiden ska vi ha en utmaning om brädsegling idag. Det är en grabb i Helsingborg som tillbringar all sin fritid på en sån här windsurfingbräda. Han har utmanat Sveriges främste. Mikael Grönqvist. Han är 12 år och kommer från Helsingborg. Han var 9 år när han började att windsurfa. Har alltså hållit på i 3 år. Här har han nu utmanat en av världens bästa surfare, Anders Bringdal. Anders är idag professionell seglare i världscupen. Och det är naturligtvis Mikaels stora mål. Att bli lika bra som Anders och komma lika långt. Micke och Anders seglar en något förkortad slalombana. Micke har fått en längd och lite till i försprång. Och de seglar bäst av 3 seglingar. Anders har vunnit den första seglingen. Där trillade Micke vid den bortre bojen. Och här i den andra seglingen så leder Micke ganska övertygande. Han har bara ett 50-tal meter kvar till mål. Och Anders är långt bakom. I den här seglingen var det Anders som hade lite problem vid den närmaste bojen här nere. Micke har fin stil. Och är mycket ståsäker. Hade lite problem vid rundningarna. I den svåra sjön. Och här vinner alltså Micke den andra seglingen. Och så står det 1-1. Här i den tredje seglingen har Anders hämtat upp en stor del av Mickes försprång när de är inne på det andra varvet. Micke har trillat vid ett tillfälle men han var väldigt snabbt uppe. Ett härligt hopp av Anders. Och så tar han in lite till. Micke går lite för snävt
mot bojen och Anders tar ut svängen lite mer för att behålla farten vid själva rundningen. Där Micke får det lite jobbigt med jippen och tar för lång tid på sig och där Anders smiter förbi på insidan. Anders vinner med 2-1, men Micke, som alltså bara är 12 år, har stora förutsättningar att bli hur bra som helst. Det tycker i alla fall världsmästaren Anders Bringdahl. Huvudsaken jag kan säga det är att syssla med det man tycker är roligt och tycker att windsurfing är skojsigt. Försök satsa på det för en trevlig sport. Och segla mycket? Ja, segla lagom. Segla så mycket man tycker är skoj. Främst när jag var när jag gick i skolan och så vidare. Jag började segla då när jag var 13 år. Så var jag ute och segla varje dag nu på sommaren. Men sen ju äldre man blir, andra intressen kommer in i livet också. Då får man se om man fortfarande tycker det är så roligt som man tyckte i början. Då. Jag tycker det. Därför seglar jag fortfarande, men det är många som har lagt av tidigare. Hur mycket seglar du, Micke? Ja, det är nästan varje vecka. Så fort det blåser? Ja. Det är inte bara buggtävling i Lilla Sportspegeln idag, utan också, precis som vanligt, frågetävling. Och vår mästare för tredje veckan, det är säkert en tjej ni känner igen vid det här laget, Anna Maria Jonsson från Frösen i Östersund. Hej. Hej. Kan du också bugga? Nej, inte har du så bra. Pröva? Ja. Det är kul i alla fall. Ja. Mm. Kunde du frågan från förra veckan? Ja. Det kunde du. Men då låter vi inte dig avslöja, för det kunde också Gerge Farkas, Johannes Håv i Stockholm. Hej. Hej. Då får du berätta vad det rätta svaret var. Det var Tour de France och Giro d'Italia. Som alltså cyklisten? Steven Roche vann. Just det. Kan du bugga? Nej. Inte prövat? Nej. Nej. Andra sporter som du håller på med? Nej, inte speciellt. Lite allmänt intresserad om någonting? Sådär. Har du några förebilder? Ja, Ellen Prost. Formel 1-förare. Och? Stefan Johansson. Du håller det till det, bilarna. Ja. Ja, du har sett hur snabb Anna-Maria kan vara. Ja, det har gjort. Det gäller att hänga med från början här nu då, får vi se vem av er som tar det. Idag handlar det om en idrottsman som kommer att växa fram på monitorn här nere en bit i taget. Och en ledtråd kommer jag ge åt gången då. Ska vi sätta igång? Ni är beredda? Ja. Ja. Han kallas världens bäste och han har satt många rekord, men han har aldrig blivit världsmästare. Någon som vill gissa? Jag fortsätter då. Han vann nyligen en tävling som många anser vara finare än VM i den här sporten. Det är ett enda virvar här av pusselbitar. Är det någon som vågar gissa? Tyst, tyst. Ska jag fortsätta? Bokstäverna N som i Niklas, H som i Harald och L som i Lisa avslöjar vilken idrott den här personen ägnar sig åt. Wayne Gretzky. Wayne Gretzky säger Anna-Maria och om jag säger att det är rätt får vi se om vi ser hela Wayne Gretzky. Han kommer här. Vad var det du tog det på, de här bokstäverna? Ja. Som alltså står för? NHL. NHL-ligan borta i Kanada, ja. Och det var alltså Kanada Cup. En lång varm applåd fick du, det är du värd, eller hur? Ja. Det tycker du också, ja. Världens, ska vi se, bättre än VM, det var alltså, eller lite finare än VM till och med. Vilken cup är det? Ja, det kanske är Stanley Cup då, jag vet inte. Kanada Cup, ja. Vad är det vi pratar? Då har vi utrett det. Och du, Anna-Maria, eftersom du har vunnit nu 3 gånger i rad så har vi bestämt, eller reglerna är sådana, att du ska få välja ett arrangemang, ett idrottsarrangemang i Sverige som du får 2 biljetter till. Mm. Det kanske är svårt att komma på en gång, eller? Ja. Inget i bakhuvudet? Nej, det blir väl någonting med tennis, kanske. Någonting med tennis. Vi får se. Du får fundera lite igen. Innan tittarfrågan så ska vi dela ut 2 extrapriser, 2 tröjor. Vi glömde det förra veckan. Så att Jesper Nilsson ifrån Bensbyn i Luleå som har ritat den här teckningen på Kanada Cup då. Och en kanadensisk spelare. Han får 1 tröja
Och sen Peter Brockman i Upplands Väsby som hade ritat så här fint om Tour de France och Giro d'Italia. Varsin tröja alltså till er. Och varför inte då be om flera fina teckningar? Det kan vi göra till tittarfrågan nästa gång. Det här det är bilder från helgens Formel 1-tävling i Portugal. Nelson Piquet som kommer ut alldeles strax ur den här klungan kom visserligen bara trea i den tävlingen. Men han leder ändå VM sammanlagt. Nu undrar vi, från vilket land kommer Formel 1-föraren Nelson Piquet? Och viktigast av allt det är att rita det landets flagga. Landets flagga alltså, Nelson Piquets landsflagga. Det vart krångligt det där. Men när du vet svaret så skriv till Sportfrågan, Lilla Sportspegeln, TV-sporten 10 Stockholm. Jaha, domarna de funderar fortfarande på vilka som ska gå till final i danstävlingen. Under tiden ställer jag en fråga till den stora publiken här inne. Kan ni någonsin tänka er att Tom och Jerry skulle kunna bli sams? Nej. Det är väl det svaret som man kan vänta sig. Men nu är det ju så att i seriernas underbara värld, där kan precis allting. Ja, Tommy och Jerry, de är härliga att skåda. Undrar om de blir sams med mer gång förresten. Nu ska vi få veta vilka som har gått till final. Var det en svår uppgift? Ja, givetvis var det en svår uppgift för paren är ju duktiga och jämna. Men vi har lyckats ha fått ut i alla fall hela 7 par som ska tävla om finalen här. Ska du dra namnen då? Och namnen är Erik och Jenny ifrån Visby. Maria Fredrik ifrån Västerås. Ronny Lena Stockholm, Malin Danny Delsbo, Roger Jenny Halmstad, Andreas Susanne Munkedal och sist ut Niklas Anneli ifrån Tanum Cede. Jaha, då skulle vi vara klara för den stora finalen. Är ni klara där borta? Vad bra, här kommer då de första takterna. Jag är klar, nästan jämt. Jag kör med samma gamla skämt. Tacka för det, för jag mår jättefint. Jag är nog en liten fet. Jag borde hålla diet. Jag struntar i det. Jaha, domarna ska väl få ett par sekunder på sig att diskutera om vilket par som nu har vunnit den här fina tävlingen. Under tiden ska vi passa på att göra lite reklam inför nästa veckas Lilla Sportspegel. Då får ni träffa den här idrottsmannen. Han började så här en gång i tiden. Sen blev det längre, men framförallt högre och högre. Och i år har han satt nytt världsrekord med 2,42 i höjdhopp. Sen blev han världsmästare i Rom.
Skriv och ställ frågor till Patrik Sjöberg. Lilla Sportspegeln, TV-sporten, 10 Stockholm. Och skriv gärna Patrik på kuvertet eller vykortet. Nu så har sekretariatet räknat färdigt. Nu vill vi alla veta hur har det gått i den här spännande tävlingen. Ska vi ta och börja med trean? Ja, på tredje plats så har vi Danny Norin, Malin Smedberg ifrån Delsbo dansklubb. Kom fram. Grattis. Kan ni få varsin tröja också som står Lilla Sportspegel på? Så. Då kör vi andra pristagaren då. Och på andra plats har vi Niklas Långström, Anneli Andersson. De kommer upp ifrån Talen CD. Grattis, varsin tröja till er också. Och nu är det spännande, det tycker ni där hemma också tror jag. Vilka vann nu? Ja, på första plats har vi Andreas Thulin, Susanne Thurin ifrån Muntbuggarna i Munkedal. Då ska ni få, först ska ni få en tröja utav Jane. Ja, grattis. Tack. Så. Åh, vad härligt. Tack ska ni. Och sen ska ni få ett sånt här fint diplom. Ska vi visa tv-tittarna det också. Så här ser det ut. Fint va? Mm. Det är inte många som har ett sånt här. Vad sa du? Andreas, jag står på det. Jag tänkte ge tjejen först, vet du. Då kommer det här. Här står det Susanne. Varsågoda. Och grattis. Ska vi ta en stor applåd? Nu tycker jag, Jane, att vi försöker få igång musiken igen. Så jag trodde aldrig du skulle fråga. Det kommer nu, men jag ska inte dansa än. Kan vi inte få ner hela publiken på dansgolvet på slutet? Och så alla unga som har dansat också. Och så kommer musik i bakgrunden. Tillbaks imorgon i unga tvåan igen. Och då ska ni få träffa indianer. Och så kommer ni få se ett reportage om en filminspelning på Trolleholms slott i Skåne. Nu kommer Björns magasin i kanal 1. Hej då! Hej då! Hej och välkomna ska ni vara till Café Umeå. Ikväll ska ni få träffa Susanne Bertlin som är en ung sångerska här från Umeå. Trubaduren, vissångaren Gunnar Engqvist från Skellefteå. Per Frånberg, historiker från Umeå universitet. Fredrik Börman med sina underrättelser ifrån skuggregeringen på Himmelska fridens torg ute i Holmsund. Ella i köket, hon arbetar idag med potatis.